Vårdnadsbidraget är därmed avslutad. Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, på interpellation 527 av Vida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Utredningsförslag om en trygg sjukförsäkring. Ordet går då först till statsrådet Ardalan Shekarabi. Varsågod. Tack, fru talman. Ida Gabrielsson har frågat mig när jag avser att lägga fram de förslag från utredningen En trygg sjukförsäkring med människan i centrum som kvarstår. De allmänna socialförsäkringarna är en central del i den svenska välfärdsmodellen och har under lång tid bidragit till att skapa trygghet och motverka ekonomisk utsatthet. Brister i regelverket skadar tilltron till sjukförsäkringen. Att det finns brister i sjukförsäkringens regelverk har uppmärksammats av regeringen. Därför tillsattes utredningen En trygg sjukförsäkring med människan i centrum. Utredningen har bland annat lämnat förslag om en mer flexibel rehabiliteringskedja och hur Försäkringskassans prövning av arbetsförmåga kan bli mer begriplig. Utifrån utredningens förslag har regeringen gjort viktiga ändringar i sjukförsäkringens regelverk. Ändringarna syftar till att åstadkomma en mer flexibel rehabiliteringskedja. Detta innebär att bedömningen av arbetsförmågan mot normalt förekommande arbete ska efter dag 180 kunna skjutas upp om övervägande skäl talar för att den försäkrade kommer att återgå i arbete hos arbetsgivaren senast dag 365. Den som är sjukskriven får därigenom bättre förutsättningar att hinna genomgå vård, behandling och rehabilitering för att kunna återgå i arbete. Bestämmelserna trädde i kraft den 15 mars 2021. För att förhindra att människor förlorar sin sjukpenning på grund av brister i sjukförsäkringens regelverk i avvaktan på de nya reglerna införde regeringen ett tillfälligt stopp av bedömningarna mot normalt förekommande arbete efter dag 180. Stoppet gäller retroaktivt från och med den 21 december 2020. Till följd av den kritik som utredningen framförde gällande bristande utredningar och beslutsunderlag har regeringen gett ett uppdrag till Försäkringskassan om att förbättra kvaliteten i handläggningen av sjukpenningärenden. Uppdraget avser ärenden där sjukpenning nekas på grund av att den enskilde bedöms ha arbetsförmåga i normalt förekommande arbete. Beslut om avslag måste vara begripliga för den enskilde. Detta är avgörande för sjukförsäkringens legitimitet. Utredningen har också lämnat flera andra förslag, bland annat när bedömningen mot normalt förekommande arbete ska kunna skjutas upp efter dag 365 i sjukfallet, samt förslag om att angivet normalt förekommande arbete ska ersätta det nuvarande begreppet normalt förekommande arbete. Regeringen arbetar aktivt med de övriga förslagen. Människor som drabbas av sjukdom ska kunna lita på sjukförsäkringen och samhällets stöd. Utgångspunkten är att sjukförsäkringen ska ge alla som har nedsatt arbetsförmåga på grund av sjukdom trygghet. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack socialförsäkringsministern för svaret. Det är ju nu över ett år sedan delar av utredningen med förslag om att förbättra sjukförsäkringen kom. Socialförsäkringsministern sa då och nu också här att det är viktiga förslag som är nödvändiga om försäkringen ska kunna fungera. Men trots det här har ju Vänsterpartiet tidigare, men inte minst under det senaste året, fått baxa regeringen och januaripartierna framför oss. Vänsterpartiet lägger förslag som bland annat finns färdigutredda i regeringens egen utredning. De röstas mer ner, men på något nästan magiskt sätt så kommer regeringen och aviserar förslagen senare. Fru talman, låt mig vara tydlig. Jag är inte den som är den. Det är bra att regeringen går från ord till handling. För det är trots allt så att Socialdemokraterna och Miljöpartiet i den regering är en regering som tidigare bidragit till de stora utförsäkringarna. Det är Alliansens lagstiftning,
Men som också veckans Uppdrag granskning visade, styrde Socialdemokraterna Försäkringskassan i den här riktningen. Mycket behöver göras och det är fort om inte ännu fler människor ska få sina liv och sina försörjningar sönderslagna. Fru talman, Vänsterpartiet vill egentligen gå mycket längre. Vi är av den enkla uppfattningen att är man sjuk så är man och kan man inte jobba så kan man inte. Rehabilitering när det är möjligt är bra och viktigt, men för att det ska fungera måste de stelbenta tidsgränserna bort. Och de som är varaktigt sjuka måste få rätt till ersättning. Svårare än så är egentligen inte. Det kan ju till och med en barnunge förstå. Men Försäkringskassan och övriga partier i riksdagen verkar det stört omöjligt att inse. Jag begriper inte. Det som däremot är fullständigt glasklart för mig är att dagens bedömningar signerade Försäkringskassan inte är gjorda utifrån verkliga personer. Ersättningsnivåerna är som att man kan leva på luft och det hänvisas till rena hittepåjobb. Att människor som slitit och jobbat hela sina liv och när de blir sjuka inte får de här rätt till är anskrämligt. Min egen pappa som har cancersjukdomen myelom har nyss genomgått en stamcellstransplantation och närmar sig dag 365. Han har nu fått ett förhandsbesked om att han kommer att utförsäkras. Han har jobbat sedan han var 15 år på tvätten i Ockelbo, på Konsum i Skärken och sedan drivit egen butik i många år. Idag är han kommunalare och jobbar på behandlingshem. Det finns tusentals exempel på andra personer som hamnat i den här situationen. Och det sägs att ersättningen är ett bidrag, men ingenting kunde vara mer fel. Det är min pappa och alla de andra som jobbat och slitit och avstått löneutrymme för att den tryggheten ska finnas om det så skulle behövas. Men när det behövs finns det inte. Så min fråga till socialförsäkringsministern är: hur länge till ska vi få vänta? Kan socialförsäkringsministern garantera att de som klivit in och stått i frontlinjen under pandemin, undersköterskor och sjuksköterskor som lider av sviterna av covid-19, inte utförsäkras när de når tidsgränsen vid dag 365? När kommer regeringen att gå fram med förslaget som kan förbättra sjukförsäkringen för alla oavsett diagnos? Tack för det. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack Ida Gabrielsson för den här viktiga interpellationen om en fråga som berör en av de mest centrala delarna av den svenska samhällsmodellen som ändå har inneburit under många år en grund för gemenskap och solidaritet svenska medborgare emellan. Det är uppenbart, fru talman, att vi har allvarliga brister i den sjukförsäkring som diskuteras här. De rapporter som vi får nu om kommande utförsäkringar av personer som bland annat drabbats av långtidscovid efter att de passerar bedömningen dag 365 är tillräckligt allvarlig signal som jag hoppas alla riksdagens partier tar till sig. Det ovilar ett stort ansvar på samtliga riksdagspartier och regering. Vi har en skyldighet att säkerställa att våra medborgare får den ekonomiska trygghet som de förtjänar vid sjukdom. Så är inte fallet idag. Det är mycket restriktiva regler vad gäller tidsgränsen i sjukförsäkringen vid dag 365. Och de reglerna kommer innebära, om inte de ändras, att vi har massutförsäkringar av människor framför oss de kommande veckorna och månaderna. Det är ingen situation som kan försvaras av någon som ser som sin uppgift att verka för ekonomisk trygghet för våra medborgare vid sjukdom. Regeringen har ju drivit igenom ändringar av regelverket för dag 180 i nära samverkan med flera av riksdagens partier och inte minst de samarbetspartier som ingår i budgetsamarbetet. Det är väldigt bra. Vi har nu ett starkare skydd för de sjuka vid prövningen dag 180, vilket innebär att många kommer kunna behålla sin sjukpenning i väntan på att de får möjlighet att slutföra sin rehabilitering. Det är ju en rimlig
utgångspunkt som får finnas i sjukförsäkringen, att så länge man är sjuk och är beroende av att rehabiliteringen slutförs så ska man ha en ekonomisk trygghet. Den tryggheten finns ju inte efter dag 365 för många. Det vet ju experter och forskare och de som följt debatten om sjukförsäkringen och följt också de granskningar som har gjorts av sjukförsäkringen de senaste åren. Så det är på regeringens agenda att driva igenom de regeländringar som föreslås i den utredning som berörs av denna interpellation också vad gäller dag 365. Vi gör bedömningen att det är en akut fråga. Och det pågår samtal mellan regeringen och regeringens samarbetspartier om detta ämne. Jag kan konstatera att hittills har det inte funnits förutsättningar att inom ramen för det samarbete som vi har att lägga fram de förslagen på riksdagens bord. Men min förhoppning är att alla partier, oberoende av ideologisk utgångspunkt, ser det allvarliga läge som vi har framför oss. Med risk för massutförsäkringar under våren av inte minst långtidscovid-människor, patienter. Och lägger undan ideologiska låsningar och samverkar för att lösa denna högst akuta fråga. Tack, då går ordet till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack socialförsäkringsministern för de här orden. Sjukförsäkringen har ju länge varit ur funktion. Coronapandemin har satt det i blixtbelysning. Men det har drabbat människor under många år. Någonstans måste politiken ta ansvar för det. Folk har inte blivit fattiga, de har gjorts fattiga. Och vi kan nu sätta stopp för att det här ska ske framåt. Bara i år genomförs 30 miljarder i skattesänkningar och viktiga intäkter från arbetsgivaravgiften går förlorade och rinner ur systemen. Finansministern, kollega till socialförsäkringsministern, säger att nyliberalismen är död men fortsätter att köra rakt in i väggen med Centerpartiet som kartläsare. Liberalerna, de verkar redan ha hoppat av i farten och Miljöpartiet har nog tagit ett friår. Fru talman, för mig är det obegripligt att inte Socialdemokraterna, om man vill se en bättre sjukförsäkring, kliver in och visar vad skåpet ska stå. Att bli misstrodd och förnekad är bland det värsta som kan hända en människa. Det är vad som hänt. Tusentals utförsäkrade. Förutom en ekonomisk katastrof blir man misstrodd. Fru talman, oavsett regering har utförsäkringarna fortsatt. Otaliga exemplen på personer som fått lida stort av det här. De som redan utförsäkrat och förlorat sin SGI måste få någon form av ekonomisk upprättelse. Det behövs en kriskommission som kan se över det här. Och en oberoende granskning av Försäkringskassans styrning och arbetssätt måste till. Där forskare och de som drabbas själva får komma till tals. Och för mig är det obegripligt att regeringen inte tillsatt en sån utan låter kassan utreda sig själv. Fru talman, ansvarigt statsråd Ardalan Shekarabi säger återkommande att han ser problemet, att regeringen har konkreta förändringsförslag på sitt bord och han hoppas att alla partier kan släppa prestigen och ordna med lagändringarna. Det finns en majoritet. Så varför händer inget? Fru talman, det pågår inte längre en tävling om vilket parti som är bäst på att jaga sjuka. Tvärtom. Vinden har nu helt vänt och fler har insett att vi måste göra om och få en bättre sjukförsäkring. Det är bra. Det är ett resultat av många års slit av de som drabbats själva i grupper som Solrosuppropet och Försäkringskassanuppropet. Jag citerar. Det ligger ett förslag på regeringens bord. Jag är beredd att införa när helst det finns en majoritet för det. Så sa socialförsäkringsministern själv om förslaget. Och det finns en majoritet. Vänsterpartiet har gått före när det gäller dag 180. Hur länge ska vi vänta innan Socialdemokraterna går från ord till handling? Finns det, vad är det som bromsar upp det hela? Är det samarbetspartierna eller är det Socialdemokraterna själva som inte sätter den här frågan tillräckligt högt? Tack för det. Nu går ordet till statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack Ida Gabrielsson.
Om denna kammare ska kunna ta de beslut som krävs för att tryggheten vid sjukdom ska återupprättas så krävs det att vi slutar skylla på varandra. Det krävs det att vi slutar fastna i ideologiska låsningar. Det krävs att all form av politisk prestige läggs undan och att svenska medborgares behov av ekonomisk trygghet sätts i fokus. Att vi lyckas se bortom de ideologiska ramar och skygglappar som begränsar oss alla i vår förmåga att se världen och verkligheten som den är. Min förhoppning är, fru talman, att de insikter som växer fram under pandemin, de rapporter som nu kommer om de risker som vi ser vad gäller utförsäkringar, får oss alla att inse allvaret och behovet av agerande, ett gemensamt agerande, bortom partigränser och ideologiska låsningar. Regeringen avser att följa de spelregler som finns för ett budgetsamarbete. Det är självklart så att för vårt lands bästa så måste den formen av samarbeten respekteras. Men vår ambition är att göra det som krävs för att sjukförsäkringen ska förbättras. Jag är oerhört stolt att vi kunde tillsammans lösa de problem som fanns vid prövningen dag 180. Och att det innebär att under den här våren, under det här året och för alla kommande år så finns det starkare ekonomisk trygghet för den som inte fått chansen att slutföra sin vård eller rehabilitering. Det är ett väldigt viktigt steg som har tagits och det är glädjande att det beslutet har trätt i kraft och får effekt för våra svenska medborgare redan idag. Självklart så behövs det också liknande steg för dem som börjar passera dag 365 men som inte fått möjligheten att bli friska, som inte fått möjligheten att påbörja eller slutföra sin rehabilitering och vårdinsats. Det är ett mycket allvarligt läge i sjukförsäkringen för vi är mitt i en pandemi som drabbar våra medborgare som har höga mänskliga kostnader. Nu måste vi göra det som krävs för att lagstiftningen i sjukförsäkringen anpassas till de behov som vi har i dagens verklighet. Med vetskap om vad bristerna finns. Fru talman, ett samhälles styrka ska mätas utifrån hur det samhället behandlar de mest sårbara. Och vi lever i ett av världens rikaste länder. Ett av världens mest utvecklade länder. Ett av världens bäst organiserade länder. Ett av de länder i världen som har högst grad av tillit mellan medborgare i offentliga institutioner och medborgare emellan. Det är en rimlig förväntan att detta samhälle med sin ekonomiska styrka, med sin goda förvaltning, också har kapaciteten och förmågan att lägga undan ideologiska låsningar och lösa den situation som svenska medborgare går igenom just nu i sjukförsäkringen. Och jag uppmanar ödmjukast alla politiska partier att göra det som krävs för att vi ska se bortom partigränser och lösa den fråga som handlar om svenska medborgares trygghet vid sjukdom och funktionsnedsättning. Tack, då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman, och tack socialförsäkringsministern. Prestigen håller jag fullständigt med om måste läggas undan. Vänsterpartiet har ett eget förslag på ett sjukförsäkringssystem som går långt mycket längre än det förslaget som regeringen har på bordet. Men det är vi beredda att släppa för att nå en kompromiss om ett system som åtminstone kan fånga upp det som är det allra mest akuta. Och det har vi lagt fram vid flera tillfällen men ännu inte fått en majoritet för. Jag förstår situationen med samarbetspartier, men ärligt talat så måste också den här frågan sättas högre i regeringen. För att partier som inte i närheten är lika stora som Socialdemokraterna och inte sitter i regeringen kan inte få bestämma och avgöra de sjuka framtid och hur sjukförsäkringen ser ut. Det kunde ha varit du. Det har varit jag. Sjukdom kan drabba oss alla.
Fru talman, personer som är sjuka kastas idag ut ur försäkringen och uppmanas att söka försörjningsstöd. Andra tar ut sin förtida pension, använder semesterdagar fast man har ryckt in i pandemivården. Människor lever i bästa fall på sina anhöriga och i värsta fall inte alls. Självmord har för en del känns som den enda utvägen. Hur många fler ska drabbas för att politiker inte kan släppa prestigen och agerar? Jag noterar att i den här debatten så säger socialförsäkringsministern många bekräftande ord. Men det behövs inte längre fina ord. Det behövs också handling. Tack. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Ida Gabrielsson för den här interpellationen. Jag vill avslutningsvis lyfta alla de saker som har gjorts under det senaste året på sjukförsäkringens område för att hantera de utmaningar som vi har framför oss för våra medborgare. Som sagt, regelverket för dag 180 har förändrats, vilket kraftigt ökar den ekonomiska tryggheten för sjuka vid prövningen dag 180 i sjukförsäkringen. Regeringens samarbetspartierna har infört en karensersättning som innebär att människor får kompensation från och med den första sjukdagen, så att människor får förutsättningar att stanna hemma när de är sjuka. Också de som är ekonomiskt sårbara får förutsättningar att stanna hemma när de är sjuka. Vi har anpassat flera regelverk i sjukförsäkringen till de akuta behov som vi har just nu. Bland annat har kravet på läkarintyg skjutits upp. Vi har säkerställt att den som väntar på en inställd operation får möjlighet att behålla sin sjukpenning i väntan på den här inställda operationen på grund av pandemin. Vi har gjort flera andra detaljerade justeringar av regelverket. Men vi kommer inte ifrån, fru talman, att det som lyfts i denna interpellation, regelverket för dag 365, är en akut fråga för väldigt många svenska medborgare som är sjuka just nu. Och vi vet att många av våra medborgare har drabbats av långtidssymptom efter covid-sjukdom. Vi vet att det finns många andra sjukdomar där det finns symptom som innebär att man inte får tillbaka sin arbetsförmåga under det första året, utan det krävs vidare behandling och rehabilitering. Och just de människorna är beroende av att vi politiker, oberoende av parti, samarbetar och sätter svenska medborgares intressen främst i vår politiska gärning. Och jag hoppas att vi kan konstatera snart att detta sker. Tack så mycket. För det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 527 av Ida Gabrielsson.